Tidigt under tisdagsmorgonen inledde polisen sin insats i aktionen för att avhysa migranter i lägret på Sorgenfri i Malmö. Ett staket byggdes upp runt lägret och över 10 polisbussar anlände till platsen. Stämningen på platsen då beskrev Kvällspostens reporter på plats, Mattias Rankinen, som hetsk men inte aggressiv. Vid 5-tiden stängdes hela Industrigatan i Malmö av och samtliga fick lämna området. Ja, det är faktiskt väldigt många som har gått därifrån och när man har pratat med dem. Och kommunikativ insats har ju varit hela den här åtgärden. Malmö stad har ju en lång tid berättat om vad som ska ske. Och här är ju väldigt många människor som har lämnat området innan vi kommer då på morgonen. Just det, men de som bor där på tomten nu då, tror du att de kommer avhysas idag så att säga? Jag är väldigt svårt att säga någon tidsperiod, utan vi kommer jobba nu och lugnt och stilla och kommunikativt ihop med Malmö stad för att det här ska gå lugnt och bra tillväga. Vid 8-tiden gick personal på Malmö stad in på tomten. Jeanette Silov, som är avdelningschef på miljö- och hälsoskydd Malmö stad, säger att tanken är att de ska gå in och städa så fort tomten är tömd. Utanför avspärrningarna står fortfarande ett antal aktivister och Nobelgatan, som i vanliga fall är väldigt trafikerad, är avstängd vid korsningen till Industrigatan. Strax efter 8 på morgonen anländer Malmö stad till platsen med de maskiner och verktyg som behövs för att driva lägret. Men det fanns mycket folk kvar inne i Sorgenfri. Man kan väl kalla det någon form av förhandlingssituation. Det finns ju ungefär 30 personer kvar av de boende som inte vill lämna. Och de vill ha mer av Malmö stad. Och sociala resursnämnden, de kommer hit, socialen kommer hit med fler personer här om en stund. Så det är, man kan säga, lite låst läge. Å andra sidan sett så, de stör ju inte nu. Utan det finns en inhägnad här där de sitter skyddade från det som pågår bakom. För det kan man ju höra på maskiner och så att man har börjat att jobba här inne från Malmö stad. Så det är två, det är den praktiska hanteringen och sen är det det som händer med de människorna som absolut vägrar att lämna. Hur länge kan du tänka sig att de kan sitta där innan polisen kommer att agera? Ja, det är inte polisen egentligen som ska agera, utan vi bistår ju och stöttar Malmö stad i detta. Och när de här alltså man måste försöka förmå de här personerna till att tänka, de kommer inte tillbaka in där, utan det här är liksom över nu och det måste få tillåtas funka in. Men när Malmö stad känner att allting är uttömt, så kan det naturligtvis bli så att vi får bära ut dem handgripligen, men vi är inte där igen och det är liksom den sista utvägen. Vid 9:30 avhyses de sista boende från tomten och polisen stängde grindarna. Enligt uppgift ska de boende till stadshuset för att protestera.